första hörna. Kommer in då ifrån Mubarak Nour. Den är bra slagen den också. Där är det mål. Och det är Kristoffer Stützen. Och ÖIS får en drömstart på den här matchen. Ja, det är inte utan att det var på gång. Han med mycket under de första tre minuterna. Och här ser vi Stiffe med den nicken som är perfekt. Ja, efter en ribb. Han har fått se att man har fel håll för sin del. Boom, den där. Hinner han upp? Carl Boom. Så många har siktat på. Det halkas lite och Boom kan avancera och gör mål! Carl Boom kvitterar! Han gör det på egen hand! Och han gör det på ett väldigt fräckt sätt. Och det är utjämnat här i derbyt. Vi ser bollen får han tag på här. Och sen är det ju Azulay som halkar till. Det tillåter Boom att avancera. Och sen smäller det vid främre stolpen. Överraskande. Och Idén hittar fram med den där passningen. Och vidare mot Martinsson här som fyller på. Hamidovic. Ja, hitta fram med den passningen. Ja, det är riktigt bra. Och det är mål. Erik Westermark gör mål för tredje raka matchen. Ja, det är en smakstart på den andra halvleken för Utsikten. Ja, vi ser Hamidovic med det fina förarbetet. Och passningen är perfekt. Han är inte offside. Alls där ute Westermark. Och hans målform fortsätter.